har det här med Aktell, 3-0-seger mot LHC och därmed 8 raka hemmamatchsegrar. Hur skulle du summera matchen? Nej, men vi är starka på hemmaplan och det har vi visat. Som du säger, 8 raka och vi jobbar på och vi är bra i boxplay och jag tycker vi hjälpte mål framåt också, så det är en bra match. Och du får göra ditt första SHL-mål. Först och främst, grattis. Tack så jättemycket. Ta oss igenom situationen. Jag får ett jättebra pass av Robban Rosén och jag ser att Marre driver på mål, så jag försöker egentligen passa till han liksom, men den tar på deras back och går in, så det var otroligt skönt. Du nämnde det lite tidigare, men det är en ordentlig hemmaform ni har just nu. Vad beror den på? Ja, men vi är trygga och vi jobbar hårt. Jag tycker vi är bra på bortaplan också, men vi har fått med oss lite mer poäng här hemma. Så det är kul att fortsätta hemma borgen här. Och redan imorgon väntar en ny utmaning. Rögle borta med nedsläpp 15.00. Hur ser planen för intensiv återhämtning ut? Gå och cykla ner nu i 10 minuter, en kvart och ja, stretcha lite. Tack så jättemycket att du stannade till och lycka till imorgon. Tack så jättemycket.